Här har vi Märtan och Luna som håller på och bygger en ydrebox. Eller stall. Eller hur? Är det kul? Det är så fånigt, det kommer på film. Jag vill inte vara med. Ja, nu är det med på film. Berätta vad du gör istället. Vi ska sätta ihop flera stycken boxar. Från ydreboxen. Jag har köpt, det här var en gammal maskinhall eller vad som man kallat för. Från början, en gammal lada, men här inne hade han traktor och här framme, det fanns inget golv här från början. Och härifrån in dit så var det ett annat rum med jordstampat golv. Sen har vi satt upp inneväggar här, nya stallfönster, nya fönster där, nya fönster där, ny belysning. Och runt här så har jag målat och vi har satt upp en dörr där. Och en dubbeldörr där. Och så beställt boxar från ydreboxen här som ska börja sättas upp. Och de har väl varit jättebra egentligen. Varit här och tittat och mätt och grejat. Så det är måttbeställt allting. Men bruksanvisningen var inte så bra. Nej, alltså det beror på hur händig man är, sa ju de. Och vi får se. Vi har ju måttat ut. Det stod ju inte märkt vad som har varit. Utan vi har ju fått luska ut vad som är vad och som tur är det bara fyra boxar. Ja, allt det här som ligger på golvet är liksom, det framgår inte vart det ska vara någonstans egentligen. Det är jätte... De borde gå en kurs hos IKEA hur man skriver en manual hur man sätter ihop saker. Så vi får se, vi ska börja med det här nu och skriva fast lite grejer i golvet. Så. Vi ska börja här med att sätta dit en golvprofil till en mellanvägg. Vi börjar den änden. Ska fästas med tre franskskruv i golvet. Mellan profil och golv ska ligga en sån här bricka. För att få en distans. Förborras med 12 mm borr och pluggas. Så där ser jag. Vi får se hur det blir. Första golvprofilen är uppsatt med tre franskruv. Det ser ut en hörstolpe som ligger här. Förborrat den också. De har i alla fall varit hyfsat tydliga med att märka upp påsarna med skruv till det här. Stolpe 50-50. Nu hittar vi franskruv och pluggo där till den. Jag ska i där. Och övriga bultar som ska fästas till gallret som ska vara sen. Har vi där. Så blir det. Vi ska fästa upp gallret till första mellanväggen. Och då är det justerbara fästen beroende på om väggen är sned och så, som man ska skjuta i C-profilen här. Så. I varje ända av gallret. Men de har inte varit så noga. Nu går det. Jag har fått slipa av lite såna här kanter där för att kunna få i dem överhuvudtaget. Annars har det inte funkat, för att det är för mycket vassa kanter så går det inte i. Så där får man justera lite med en fil eller vinkelslip eller någonting. Så det har jag märkt på flera ställen, just där det ska i någonting i C-profilen, att de inte har varit så noga med att filat av. Nu är första gallret uppe för första mittenväggen. Ja. Fäster väggen med franskruv. Förborra, sätta upp. Sen sitter det i den änden som går mot stolpen här, som är justerbara fästen då. Upp i och ner i här. Fäst med vagnsbult M10. Allting följer med, självklart. Sen ska man låsa de här justerbara fästena här. Där. Då får man med insektsskruv här. Och mutter till det. För att låsa dem. Så där kan vi göra. Och sen kan man börja skjuta i plankor. Plastplank som jag valt här. För att få underhållsfritt. Jag satt den här bara för att. Då har man här ett hål som man kan skjuta i plankor.
borta och fylla på. Så det är väl det som blir nästa projekt. Hej Lena. Ser lite glad ut när vi boxar till det. Så, nu har Märtan skruvat fast insektsskruven här och låst de utdragbara fästena. Och de här, nu ska jag sätta i ett extra rör här för att det blir ett stort hål här. Då kan tydligen de här kreaturen fastna här i. Så sköt man ut den här med en 30 mm ska det på ett extra rör här. Så det får man sätta i också med insektsskruv uppifrån och nerifrån. Så det ska vi göra också. Vi ska se, nu har vi fått rör här. I två olika längder. Jag tror det är de kortare va? Nej, det var samma längd. Mm. Ja, då är det bara att ta en. Vad många jag fick. Det är det där. Så ett sånt rör sätter vi upp där och sen kan vi börja med planken tror jag. En sak här att tänka på, de har dit, vi skulle sätta dit den där, det har inte gjort än. När man sätter dit brädmassan här. Så se. Inte ut. Ja, se. Det är att alla skruvar man har satt dit. Så där. Och i golvet. Där till exempel. Kommer ju i vägen för brädan. Så där måste man fasa ur i brädan. När man sätter dit dem. Annars kommer det inte passa. Så där får man ta en sticksåg och något såga ur. På alla de ställena. Annars går det inte. Nu har jag börjat med nästa C-profil i golvet här som blir boxväggen mot den boxen. Medan de här två håller på snart avslutar första väggen. Ja, det flyter på ganska smidigt egentligen. Det svåra är när man är en sån här gammal lada. Det är att allting är snett. Det är ju jättesvårt att mäta ut och hitta så det blir rakt och sådär. Men man får göra det bästa av situationen. Men nu är den här fastskruvad också den med... Tre stycken franskruv i golvet, förborrar i betongen med 12 mm borr. Sen lägger man en bricka under profilen så den kommer upp en bit från marken, från golvet. Och sen kan man dra. En sak jag har fått lära mig här när man bygger stall är tydligen att det är specialbetong när det hästar. Det ska vara en hårdare betong, inte vanlig betong. Jag vet inte om de gjorde det för 100 år sedan, om de hade specialbetong då också, men så ska det vara. Vi fortsätter här, det går ganska bra nu. Snart paus för lunch. Ja. Nu håller vi på med nästa, det är boxdörren som ska bli här, en slagport ska det vara. Nu hänger den lite snett där, men det ska vi flytta upp sen. Men det är ju en sak här då. Har ju Hydreboxen skickat för korta bultar. En genomgående bult därifrån genom de här två profilerna ut, går ut där. Och sen ska ju boxgallret dit här sen. Och då räcker inte bulten. Så den är för kort. Så där har de inte tänkt till. Så där får jag hitta på någon egen lösning. Får vi se. Tråkigt. Nej, vi måste ju ställa den på den där. Så, då måste vi ju upp en bra bit till. Så om ni kan ta de där råa brädorna där. De tre som står bra. Vad gör vi för något, Elena? Vi håller på och sätter upp ett galler. Sen måste vi lägga under några brädor till där. Mm. Det här är maräng och hon är bäng. Vad blev det här nere? Sådana här träplankar kännas eller sådana där? Mm. Maräng! Maräng! Kutta! Det är ju planen då. Sen ska vi ta papir. Dag två på bygget med
stallboxarna. Tyvärr tog batteriet slut i kameran igår, så jag kunde inte filma mer. Men idag fortsätter vi. Det blir bara någon timme eller två idag kanske här. Allt annat vi ska göra. Men i stora hela så gick väl allting bra igår. Små grejer som jag pratade om där. Stora problemet har väl egentligen varit att vi har ju en gammal lada vi bygger i. Det finns inga räta vinklar, inga raka väggar. Snia golv är det. Det är det man ska ta hänsyn till. Som gör att allting blir svårare. En katt kan vara där. Så här ser det ut just nu. Vi har fått upp två boxar där. Det ska vi på slagportar på dem också. Sen har vi börjat med den tredje boxen här. Det kommer bli skjutor. Det blir likadan här sen. Här kan vi se ett tydligt exempel på att vi har väldigt snett golv här. Vi ser att plankorna är mycket längre där inne och kortare där. Så får man jämka lite så att gallret ska se hyfsat rakt ut. Men vi visste ju om att golvet var snett. Den här väggen här är ungefär 9 meter lång. Och det lutar ungefär 8-9 centimeter tror jag. Men det är inte så att det börjar luta från det här hörnet och en meter per meter eller någonting, utan det börjar mitt på här och sen lutar 8 centimeter. Det visste vi om, så när vi beställde boxen så fick vi extra långa plankor. Standardlängden är, som vi har här då, 1340 mm tror jag. Men då fick vi med extra långa plankor, för vi visste att golvet var snett, så vi kunde kompensera upp för det här. Så det var ju bra, så då fick vi till ett. Men idag fortsätter vi här då. Det ska upp med galler. Ja, vi får väl se om vi hinner. Jag tror inte vi hinner få upp hela boxen idag, för vi hade som sagt bara någon timme eller två vi ska jobba här. Ska upp med galler här. Och kanske den väggen som ska bli där sen. Sen kan jag visa här, men bara uppåt ungefär hur det ska se ut. Det kan jag inte alls, för att ha lång bräda. Det ska vara liggande brädor här sen, bakom de här i alla fall. I tanken. Det kommer vi få se sen när det blir färdigt. Men så nu ska vi egentligen på med den övergallret där. Skulle man ha gjort enligt beskrivningen som jag läste idag, kanske skulle läsa den igår. Så skulle man ha lagt frontgallret som ett sånt här frontgallret är. Så lagt det på marken, sen bultat fast det i den här, och sen rest upp det och bultat det här i golvet. Just för att få ut, du ska ha ett specifikt mått här som jag inte kommer ihåg nu i huvudet. Men, och det är för att skjutdörren ska kunna gå fritt från golvet sen. Men det går att mäta in ändå, så det är inga problem, det löser vi. Så det ska vi göra nu. Nu börjar vi komma någonstans här med dagens övningar. Det är väl samma sak här, det är ju snea väggar, snea lutande golv och allting, så det är lite anpassningar. Men i princip är boxen uppe. Vi har det så ligga brädor här sen som ska i. Lika så på den här sidan då. Och nu sätter jag precis upp skjutdörren här. Och där ska det ju i galler och grejer och brädor också. Men så blir det. Det blir bra. Så lite små grejer kvar här. Det har inte varit några konstigheter egentligen att få upp det här. De här gallerna, skjutbara galler, ska upp här i, görs det här, syns det bättre, i skjutdörren. Så man lägger dem i den här ankarprofilen här. Finns det förborrade hål? Där. Där. Förborrade hål i dörren, där. Ett par här med, fast de är ensatta av
zink nu. Det är zinkning. Men här har de misslyckats. Om jag lägger de här hålen för varandra där, så är vi inte ens nära här. Det skiljer liksom. Där ska det vara. Och då är vi inte rätt här borta. Så det är en miss de har gjort. Men det går ju att ta. Borra upp eller köra själv bara en skruv så löser sig. Men så här typiskt tråkig grej. Men det får vi lösa. Den sista boxen tar form här. Återigen, allting är snett och vinter. Det är tråkigt att hålla på. Vad säger Märtan? Tycker du det är kul med sneda väggar, lutande golv? Nej, men jag tycker det var jättefint. Vad jag var. Tycker du att yrgrinden har levererat? Ja, det har varit lite kanske om det är vi som gör fel eller om det är... Vi har aldrig gjort fel. Nej, men det sista stoppen var ju lite konstig. Det är någon ja, som där har vi fått ett felfäste. De här hörnstolparna är avsedda för om man ska ha antingen som i vårt fall här, alltså precis, precis så. Vi har ju en vägg upp som ska vara en liggande stolpe så och så kommer väggen. Finns det de som inte har den här liggande stolpen? Och då är det anpassat efter det här med skruvhål här. Och så är det anpassat för våran här med skruvhål. Men då har vi fått ett sånt här fäste fel. Det ska vara 2 centimeter längre, så det passar inte i hålen som det skulle. Så där fick vi modifiera och bara upp ett hål själv. Kan man se på den här sidan också. En annan sak som var fel är att det här är en sån här förlängningsinsats. Som man kan skjuta bort i olika längder. Här är ett mellanrum på 4 mm eller någonting. Och därför måste man kunna sätta i de här. Men den här ligger kant i kant med där. Den ligger lite innanför, ser ni. Så det är fel också. Den skulle ha varit innanför så att man kunde skjuta in den här hela vägen. Så det är fel sak. Men det är små saker man justerar. Så nu ska jag lägga ner dagens verksamhet här. Men Sofia kanske fortsätter. Det är på med plastplanken och sen så har vi ju den skjutdörren och de 2 slagportarna kvar. Nu har jag satt upp fästena till skena som skjutdörren ska rulla i. På sista boxen här.
Det är 3 stycken sådana här. Det som är bra att veta här är att, inuti här så man lägger i en distans, ett rör, så man inte klämmer ihop profilen när man drar bulten. De här rören måste man trä i innan man låser fast skenan, måste man trä i dem in här, för du får inte i dem uppifrån, det går inte, utan du måste i med dem därifrån. Så innan du drar fast den här C-profilen i balken så petar du in dem där, annars måste du skruva loss den och peta in dem. Så det är bra att tänka på. Så man har fått in alla 3. Det är 3 stycken fästen, så 3 sådana rör. Nu håller jag på och ska montera första, och ställer mig upp så syns det, första slagporten. Här. Verkar inte vara några större konstigheter. Man ska sätta dit dem här. Man ska in i dörren där. Och då står det så här. Att man ska ha, ja, man kan se här till och med, att det ska vara en låsmutter där och en mutter där med brickor emellan. Här är påsen. Slagdörr, galler. Finns inga sådana brickor, finns inga sådana muttrar överhuvudtaget i den påsen. Jag har kollat till båda slagportarna. Så där har man blivit lurad på. Så där får man fixa själv. Det är ordnat här, brickor och mutter. Så där är någon miss de har gjort, för de finns inte, de grejerna. Jag har fått med några jättemuttrar här som jag inte har en aning om vad de ska vara till. Jag kan inte se att de ska finnas någonstans, så där om de har lagt det i fel eller någonting. Så lite sådär kan det vara. Men nu fortsätter jag här och slänga upp det här.